Hej och välkommen till bostadspolitik.se. Stefan Attefall heter jag och idag ska vi återkomma till ett ämne som vi haft uppe flera gånger tidigare. Vad händer på bostadsmarknaden just nu? Och mycket fokus kommer bli på bostadsrättsmarknaden. Och till min hjälp har jag Malin Hart-Randes som är affärs- och marknadschef på Veidekke. Marknads- och försäljningschef på Veidekke. Ja. Och Björn Wellhagen som är relativt ny vd på Mäklarsamfundet. Det stämmer. Tack för hur länge har du varit vd nu? Ett halvår. Och trivs fortfarande med jobbet? Ja, jag hittar dit varje dag så det går bra. Ja. Så länge. Men hur känns det att komma in i en marknad som är ganska turbulent och orolig och plötsligt ska du ha ett nytt jobb som vd på Mäklarsamfundet? Har du blivit omskakad? Nej, alltså jag har ju redan från mitt tidigare jobb så var jag så att säga, i en annan del av marknaden. Mm. Så jag har ju sett så att säga, de svängningar som har påbörjats. Så det slår ju lite olika beroende på var man sitter så att säga, på bostadsmarknaden, vilken del du har. Mm. Och för mäklarna så ser vi att vissa har det ganska tufft just nu. Det är framförallt de som sysslar med nyproduktion i Stockholmsområdet. De har fått det svårt, särskilt om priserna var satte så att säga, innan sättningen kom här för ett år sedan ungefär. Mm, mm. Och med de som håller på med vanlig successionsförsäljning, de upplever det ganska lugnt just nu. Har det gått över oron för dem? De ser en ganska stabil marknad med priser som i princip kommer att ligga still och ett utbud som också ungefär kommer att vara i samma nivå som det är nu. Så det går inte att göra klipp längre? Jag tror inte man ska göra klipp överhuvudtaget på bostadsmarknaden, utan man ska nog faktiskt köpa det som man vill ha. Och så ska man ha det på lång sikt så gör man ju sällan några dåliga affärer. Om du spanar över Sverige då med din position som ändå vd för Mäklarsamfundet, vad ser du för skillnader mellan olika geografier? Det är ju väldigt stor skillnad. Stockholm är den stora marknaden, framförallt på bostadsrätter. Du kanske har 40% av marknaden i Stockholmsområdet. Och där är det större svängningar nu eftersom extra amorteringskrav och bankernas krav slår betydligt hårdare just i Stockholmsområdet. Kommer du ut på mindre orter så märks det inte alls på samma sätt. Mm. Jag menar om du kommer till Ludvika eller Skövde och sånt så tror jag inte alls du kommer se samma svängningar heller. Och tittar man på priserna så är det så att de större förändringarna har ju skett framförallt i Stockholm. Mm. Men jag är ju från Jönköping och jag ser ju att det är trögt att sälja bostadsrätter, särskilt nyproduktion. Mm. Men att det är också tröga på marknaden för andra, även en stad som Jönköping som har byggt ganska lite relativt många andra kommuner. Mm. Ja, alltså tittar man på omsättningen så är det så att oktober var en väldigt bra månad faktiskt. Det var väldigt många affärer som avslutades. Men det tar längre tid för affärerna att avslutas. Mm. De säljs, men det går långsammare. Mm. Men jag tror ändå att det vi såg i oktober var det att priserna hade satt sig och både köpare och säljare hade enats på vissa nivåer. Mm. Och det tycker vi det är en styrka för bostadsmarknaden. Då har man anpassat sig till dagsläget. Mm. Malin Hart-Randes, marknads- och försäljningschef som sagt på Veidekke. Mm. Hur ser du på marknaden? Och du är ju framförallt har du ju en känsla för hur nyproduktionssidan ser ut. Ja. Hur upplever du läget just nu? Jag upplever att det är ganska stora regionala skillnader för nyproduktionsförsäljningen. I Uppsala-Stockholmsområdet så ser vi en förbättring, men framförallt för att vi har anpassat oss till marknadspriserna. De priser som Björn säger, de priser som var satta för ett år sedan, de har vi varit tvungna att korrigera i stor utsträckning. Och då säljs det. Det tar lite längre tid, men där fungerar det. Tittar vi Göteborg så är ju det en marknad som fortfarande fungerar. Det finns ett ökande utbud, men det är fortfarande en marknad där jag upplever att vi som opererar ganska väl. Och Skånemarknaden eller södra Sverige, det är ju överhuvudtaget inte påverkat av den här liksom, stormen. Förutom psykologin i marknaden, den finns ju ändå där. Mm. Så att vi behöver ju över hela spektrat jobba med trygghet för kunderna. Att det här... Men vi hade ju en toppnotering prismässigt kanske runt 2017 där, särskilt våren 2017. Ja. Och jämfört med det så har ju de genomsnittliga priserna i statistiken gått ner kanske cirka 10%. Mm. Är det så att nyproduktion som sattes, prissättningen sattes 2017, är det ungefär 10% ner för att sälja idag? Det beror på vilken marknad du är. Det går inte att säga så rakt över faktiskt. Men i genomsnitt? I Stockholmsområdet kanske genomsnitt. Mm. Men det beror också på var i ett projekt du ligger. Så att det är du väldigt nära en inflyttning, men då
kan vi ju kanske ha kvar dem en stund och så vidare. Så det beror lite på det speciella lokala läget och det speciella projektets situation. Men det som är viktigt för oss nu, det är ju såklart att vi går ut med priser när vi startar nya projekt som ligger i rätt nivå. Och då uppfattar jag att de faktiskt säljer. Men alltså, sammanfattningsvis, det är stabilare på successionsmarknaden, där rullar det på, det är trögare, men det rullar på hyfsat bra, rätt stabila priser. Mm. Nyproduktion, har man korrigerat sig jämfört med toppnoteringen, så är det också trögare, men det rullar på. Är det så man ska uppfatta det? Och stora regionala skillnader, sagt då. Ja, och sen är det den sista utmaningen som jag uppfattar att nyproduktionen har, det är ju det här att du köper och säljer i olika marknader. Så tidigt i projekt, där behöver vi ju stimulera och hjälpa till. Ja, för bostadsbyggandet faller ju framförallt nyproduktion av bostadsrätter. Och det är just den här problematiken, alltså, när du ska teckna ett kontrakt. Banken kräver kanske 50% teknisk grad för att man ska ge byggkreditiv. Och så ska man då teckna det kontraktet och så ska man få lägenheten om 1,5 till 2 år. Ja. Och då ska man veta vad priset är på den lägenhet man då har tecknat sig för, om det är rätt pris. Mm. Och så ska man sälja en lägenhet också. Ja. Och det vet man inte heller priset. Men den där oron och svårigheten måste ju göra att det blir tvärstopp. Eller? Man kanske inte ska säga att det blir tvärstopp, men det blir ju stopp på många affärer. Och det blir framförallt stopp i affärer där du har kanske svagare köpare. För där ställer banken ännu högre krav än kanske... Alltså där känner vi ju kanske att bankens oro smittar av sig på kunden. Så även om kunden faktiskt vill och kan... Så är det tveksamt faktiskt om de får stödet som de behöver för att genomföra sina affärer. Men upplever ni att kunderna vill teckna sig men de får inte lån på grund av nya kreditrestriktioner, eller är det bara oron som gör att de inte tecknar sig? I första hand så är det många som inte får lån. De är tvungna att ta väldigt stor risk själv. Så där tittar vi ju på lösningar för att faktiskt kunna stötta dem. Men också såklart en viss oro. Men någonstans så, när det gäller bostäder, så de flesta köper ju inte spekulation. Utan de flesta människor köper en bostad för att de ska bo där. Jaja. Och då är det andra drivkrafter. Så ser du liksom din drömbostad, då är man beredd att gå vidare med den. Om man bara får hyfsade förutsättningar. Men vad gör ni då från Vägdäckes sida för att möta då den här både oron och den här psykologin att man ska teckna sig långt i förväg och så? Vad har ni för grepp? Ni har kommit med någon försäkring? Vi har ju satt tillsammans ett trygghetspaket för köpare av våra bostäder som vi erbjuder från 1 februari 2018. Så det är för alla som köper, då handlar det om att om du skulle bli sjuk så kan du få stöd i det. Om du inte kan sälja din nuvarande bostad så kan du få täckning för dubbla kostnader i upp till ett år. Behöver du skjuta på tillträde? Alltså en paket för att lösa den här tillträdesproblematiken. Men jag tror att vi behöver göra mer för att trygga den stora massan av köpare. Och det finns något grepp på gång tillsammans med många olika bostadsaktörer också. Ja, det är ett initiativ som flera av de stora bostadsutvecklarna tillsammans med Mäklarsamfundet och Garbo nu, där man försöker helt enkelt titta över och säkra föreningarna. Att vi redovisar föreningar, att det är liksom trygga, solida föreningar som vi sätter på marknaden. Det är också en viktig punkt i den här affären. Björn, vad upplever du? Är de här greppen som är på gång nu och som redan genomförs, är det tillräckligt för att få stabilitet och även få nyproduktion att fungera? De är definitivt nödvändiga, för det är väldigt viktigt att man alltid sätter så att säga, kunden i centrum. Vad vill kunden ha? Vilka preferenser har den? Och så måste man hitta marknadslösningar som kan stötta den. Men sen är det ju, kommer man ju inte ifrån att marknaden ser ut som den gör på grund av att det är väldigt svårt att få krediter just nu. Jag brukar alltid fundera på varför bankerna kräver både hängslen och livrem och krockkudde. De räknar med en kvar att leva på kalkyl på 6-7, ibland ganska 8% för långsiktiga lån. Samtidigt lånar de ut på 10 års tid till 3,5%. Jag förstår inte den där ekvationen, hur man räknar där. Men okej, om vi håller oss till vad branschen kan göra, för det är ju en gemensam kritik ni har säkert mot banker och finansinspektioner och så. Vad är för grepp man måste till med ytterligare? Vad kan branschen göra ytterligare? Och vad ser du för exempel just nu i Mäklarsverige? Vi själva har tagit fram något som vi kallar bopriskoll.
som en prisjämförelse som innebär att vi erbjuder alla mäklare i Sverige en möjlighet att ta den här tjänsten, och då kan du hitta tidigare köpte bostäder i samma område för att du ska kunna jämföra, och så kan du ha lättare att sätta ett rätt utgångspris och ett slutpris. Och till det så lägger vi också in en del ekonomiska faktorer, som exempelvis när det gäller bostadsrättsföreningar, som skuld per kvadratmeter och liknande, för att helt enkelt göra det lättare både för mäklarna att hitta rätt pris och för kunderna att förstå varför prissättningen blir som den blir. Veidekke, nya grepp, nya idéer för att möta ett nytt marknadsläge? Ja, vi tittar ju på lösningar, även om vi inte ännu har dem på marknaden. Men vad vi har tittat på är någonting som heter marknadsgaranti. Och det handlar ju egentligen om att ta risken åt kunden i affären. Alltså att man på något sätt försäkrar värdet på den bostad som de köper. Så om det skulle falla så står vi för delar av det prisfallet. Det är ju ett sätt. Sen är det, de är ganska svårkommunicerade de här. Du bygger dem på Value Guards index och så vidare. Och det, så att vi har inte riktigt sett att det kanske... Liksom, juridik, vad ja, är det som... Det blir, när ska det falla ut och när ska det inte falla det blir ut? Lite, det finns krångligheter med det som gör att det kanske inte riktigt flyger. Sen så diskuterar vi andra möjligheter. Kan vi på något sätt se till att kunden faktiskt kan köpa senare? Kan vi lösa det? Vi har inga riktiga lösningar på den. Men det är ju en annan typ av affärsmodell som kräver helt andra saker av våra samarbetande banker eller finansiärer och så. Men vi är ju, precis som Björn säger, vi måste ju anpassa oss efter kundens förutsättningar. Annars kan vi inte sälja något. Men ser du framför dig också att man förändrar kanske utbudet av lägenheter? Går vi mot trend mot att det blir fler små lägenheter för att få ner kostnaden den vägen? Mer compact living? Ännu mer än vad vi har haft hittills i storstäderna? Eller ser du andra förändringar av själva produkten? Är den nuvarande bostadsrättsformen kanske på väg att försvinna? Man kanske ska ha helt annan ägarlägenhet? Eller, vad ser du bakom hörnet? Om man det tror jag att man, när det gäller upplåtelseformerna, så tror jag att man behöver öppna ögonen och titta på andra former. Så, som kanske ägande lägenheter eller andra typer av hybrider där, där kanske inte insatsnivåerna är så otroligt höga och så vidare. Det tror jag. Storleken på lägenheten, går vi mot ännu mindre lägenheter? Alltså, just de små lägenheterna, där har vi ju normalt de köpare som idag inte kan köpa. Så att, och jag tror inte att du sätter en tvåbarnsfamilj i en och en halva i alla fall. Det är liksom inte en riktig lösning. Man har utfällbara sängar och liknande saker. Men det är klart att vi måste vara innovativa i liksom, flexibilitet och i mångfunktionalitet i lägenheterna och hitta så smarta lösningar vi bara kan med förutsättningar för att för liksom, kunderna att kunna bo där och lyckas med det de behöver i sitt boende. Men jag tror inte att vi bara kan bygga ettor och en och en halv, det är inte en lösning. Utan vi måste hitta andra affärsformer. Vad ser du, Björn, i spåkulan då? Nya innovativa grepp? Alltså, det här som man pratar om, hyrköp, tror jag skulle kunna vara en utveckling i framtiden. Vi har sett att det finns på olika former, men hittills har det inte varit så att det har varit till konsumentens gagn. Man får hyra sin lägenhet och så får man en option på att köpa loss den. Ja, eller så att en del av hyran så att säga, går som förtida amortering. Ja. För att tittar man på vad egentligen människor vill göra, ja, man vill äga sitt boende. Någonstans mellan 82-85% svarar det. Och varför utformar man inte i sådana fall en politik där man gynnar eller ser till så att människor kan fullfölja sina drömmar? Det tror jag är jätteviktigt. Och sen var jag inne på ägarlägenheter, som jag tror är en betydligt bättre och säkrare form för den enskilde när det gäller så att säga riskerna. En bostadsrätt är en bra upplåtelseform, men det är en kooperativ form som innebär att du delar riskerna tillsammans med de andra som finns i huset eller föreningen. I en ägarlägenhet så äger du faktiskt inom de här geografiskt väl avgränsade området. Det är din. Och går du i konkurs så gör du affär med banken kring det. Men det påverkar inte dina grannar. Nej, just det. Ja, det är mycket som är på gång på branschen och mycket kanske också händer i framtiden. Vi tackar Björn Wellhagen, vd på Mäklarsamfundet, och Malin Hart-Randes, marknads- och försäljningschef på Veidekke, för det här samtalet om vart bostadsmarknaden är på väg. Tack för den här gången från bostadspolitik.se.